Stadsdel. Hur vill ni förändra Stockholm till det bättre? För som ni bekant så har vi en ny majoritet i Stockholms stadshus. Efter 8 år av borgerligt styre så har vi en rödgrönrosa majoritet. Det är nu vi har möjligheter att faktiskt kunna påverka vårt samhälle till det bättre. Stockholmarna har sagt till, vi vill inte ha några mer privatiseringar. Stockholmarna har sagt till, vi vill inte ha mer nedskärningar i välfärden. Stockholmarna har sagt till, vi vill inte ha rasister i våra parlament. Så prata med våra funktionärer och säg hur ni vill att vi ska förändra och hur vi kan förändra Stockholm till det bättre tillsammans. Och vi har också äran att ha vår kära blåsorkester på besök. Vänsterpartiets egna röda blåsorkester. Och det är de som spelar så fint för er här i vårsolen. Thank you.
Yeah.